katt. Alltså, vi gick ner i pärkällaren där och där hängde det ju ett djur som var färdigt uttaget. Och då försökte jag... jag skulle steka på en bit för att göra som ett stickprov. Tore, du får ingen fart nu, va? Men jag lade in den där jävla biten och slog på den där matoljan och så var det som vitt. Jag tänkte att det var jävla knepigt. Jag tänkte om det var någon special matolja nu som de har gjort märkvärde med citron och med en ris och allt möjligt skit från skogen säkert. Fasen, den här gången kunde vi få knivar, vet du. Jag undrar ju vad som hände i pannan när det börjar bubbla där. Vad är det för någonting som bubblar? Så här beter ju sig inte olja. Och så kom det konstig doft. Det är väl inte sopa? Åh, vad kul. Jag kände bara, att du känner. Wow, jag tänkte, vad fan är den där jävla citronoljan? Det är ju sopa detta med. Är det bara sopa? Sopa smakas sopa. Det är citron och bubblor och rengöring och helvete. Det var sopa alltihop. Ja. Fy fan. Jag vet inte, men det kanske är en ny sån här... Ät sopa, får du smidig och fin avföring. Fy fan.